Jag är beredd att säga att det är liksom tillståndsfrågorna kopplat till hela den tunga industrin. Det är det största hotet för att Sverige ska nå våra klimatmål idag. Om vi inte kan hantera och ändra på de här processerna, men där alla faktiskt ser att det är ett problem, frågan är hur får vi till det? Hej på er och välkomna till Railers Play. Nyligen så nåddes en milstolpe på vägen mot fossilfritt stål när LKAB, SSAB och Vattenfalls gemensamma projekt Hybrit lyckats med att producera en råvara till ståltillverkningen utan att släppa ut koldioxid. För gruvbolaget LKAB med järnmalm som sin största tillgång är detta förstås en stor fjäder i hatten. Men sega tillståndsprocesser och hot om elbrist ställer till det. Jag är glad att kunna välkomna Niklas Johansson, direktör för enheten kommunikation och klimat på LKAB. Du sitter också med i koncernledningen för LKAB. Välkommen till Railers Play. Tack så mycket. Kul att ha dig här. Du har en spännande bakgrund, Niklas, som jag tänkte vi skulle börja prata med. För du började på LKAB för drygt ett år sedan, jag tror det var förra våren någon gång. Och du har tidigare bland annat arbetat som statssekreterare åt ministrar som Mikael Damberg och Ann Linde. Vad var det som fick dig att ta klivet över till ett gruvbolag som LKAB? Jag har väl spenderat halva mitt professionella liv i industrin, halva i politiken. Och med hela den omställning vi står inför här med Sveriges kanske i särklass mest komplicerade industriprojekt någonsin, och där vi ser vilken skillnad vi kan göra om vi kan få det här, både för klimatet men också för tillväxt, jobb, utveckling, industriella samarbeten med andra stora ledande svenska företag. Ja, det är ju en enorm förmån att få vara med och jobba om någonting sånt och vara med och ändra det. Så att, det var mycket lockande. Men du inledde med att säga att försöken är igång och ni har haft en presskonferens som ni har berättat också att det här går bra. Hur bra går det? Ja, vi presenterade ju precis nyligen då att nu har vi med våran pilotanläggning, Hybritanläggning i Luleå, producerat 100 ton av vätgasreducerad järnsvamp, som är ju egentligen att själva problemet du pratar om när vi tittar på stålindustrin och hela deras klimatutsläpp handlar ju om masugnsprocessen. Och att hur tar vi oss bort från den här? Jo, järnet i järnmalmen så är järn och syrebundet. Och för att kunna göra stål så måste du först göra det till rent järn, mer eller mindre, och plocka bort syret. Och det där syret binder ju med kolet i masugnen. Och det är det hela hybridprocessen handlar om, att plocka bort med vätgas istället det där syret, så att syret binder med vätet. Och när du gör det då tar du bort i stort sett alla koldioxidutsläpp från hela processen. Och för LKABs del så handlar ju det om enorma tal när vi tittar på hela vår järnmalmsproduktion. Vi levererar ju ungefär, vi bryter 80% av all järnmalm som bryts i EU. Levererar 20% av EUs stålindustris järn. Resten importeras ju mest från Brasilien och andra håll. Och att ändra på hela den här produkten och produktionen, att vi källan plockar bort syret med hjälp av vätgas istället. Och istället för att vi exporterar pellets, järnmalm runt världen, så exporterar järnsvamp. Och då pratar vi om att det vi kan åstadkomma handlar om 35 miljoner ton i sänkta koldioxidutsläpp. Det är lika mycket som 2/3 av Sveriges samlade koldioxidutsläpp. Så att med bara den insatsen, även om det är en lång, svår och väldigt stor insats, så är det ju liksom det största vi kan göra för klimatet i Sverige. Ett extra bidrag till Parisavtalet, att exportera den här och möjliggöra för våra kunder i stålindustrin att ställa om, att byta till ljusbågsugn och bli av med alla de här koldioxidutsläppen som är ett jätteproblem i stålindustrin. Jag känner mig inte så orolig över att det här inte ska gå. Men jag ser enorma utmaningar ändå. Och de flesta av dem handlar ju om tillståndsperspektivet. Vi ser ju idag att vindkraft är det billigaste alternativet i dagsläget när man bygger ny produktion i Sverige. Och
och våra kalkyler och våra bedömningar när vi sitter och tittar på det här. Vi har ju ett framtida elbehov 2045 när vi är klar med hela den här omställningen som handlar om 55 terawattimmar. Det är en tredjedel av Sveriges elproduktion idag. Och skulle det vara idag så är det helt uppenbart att det inte går. Liksom. Men tittar man på hela den här tiden framåt så ser vi att det går att bygga ut elproduktion i den här takten. Det går att bygga ut transformering. Men inte om vi hanterar det på samma sätt som vi har gjort de senaste åren. Utan det här kräver helt andra processer för att snabbare få fram tillstånden för att få göra det här. Men det är inte längre teknologin eller ekonomin som sätter käppar i hjulet för det här, utan det går att bygga ny kraft till priser som vi ser kan vara konkurrenskraftiga. Sen är det klart att det där är ju bedömningar. Det händer ju saker på marknaden hela tiden. Och är det vindkraft som är billigast i framtiden eller kommer det någonting annat? Det återstår att se. Är det ett område, jag tänker, vi pratade tidigare om din förra karriär så att säga, där du jobbade inom statsapparaten kan man säga så. Det här är ju delvis tillstånd då som delas ut av statsapparaten eller om det är via kommuner. Har du är det en bra erfarenhet att ha med sig din tidigare? Du vet lite grann vilka strängar som spelas på så att säga. Ja, det är det. Det skulle jag säga att det är en bra erfarenhet med att också förstå komplexiteten i det här. Men det handlar ju också om vart vi har låtit systemet dra iväg. Jag tror att alla delar liksom över det politiska skiktet idag att det här är ett problem. Jag är beredd att säga att det är liksom tillståndsfrågorna kopplat till hela den tunga industrin. Det är det största hotet för att Sverige ska nå våra klimatmål idag. Om vi inte kan hantera och ändra på de här processerna, men där alla faktiskt ser att det är ett problem. Frågan är hur får vi till det? Men en hel del av dem är rent kulturella. Och hur vi jobbar tillsammans. Där vi kan göra ganska mycket inom befintligt lagrum för att se till att göra det. Sen finns det ju tydliga intressekonflikter ibland också mellan klimatfrågan, lokala miljöfrågor och där en del av domstolsprocesserna faktiskt inte tar klimatfrågan, kan inte använda den alls som bedömningsmedel för om någonting ska få tillstånd eller inte. Men det finns ett jätteproblem också med tidsutdräkten och där man måste förstå när vi tittar på de här enorma investeringarna som inte bara vi ska göra men många andra också i Norrbotten och Västerbotten och vilka möjligheter det ger för klimatet, för tillväxt, jobb, befolkningsutveckling, så är det ju en fantastisk möjlighet för Sverige till en helt ny industrialisering. Men det kräver ju också att vi tillsammans liksom tar oss an det här. Jag tänkte innan vi knyter ihop säcken, vi har ju Railers, du besöker oss idag, det är vi jätteglada, teknikkonsultföretag, och vi har en vision om att vara Home of the Learning Minds, alltså ett lärande företag, det mest lärande företaget i branschen. Då undrar jag, vad har du för tankar att skicka med oss från LKABs sida så att säga nu i hela den här omställningen vi precis har pratat om här? Jag kan väl liksom se två saker som jag gärna vill skicka med i så fall. Det ena, med er vision om Home of Learning Minds, så tror jag att en rätt viktig del under åren som kommer nu handlar ju om faktiskt lite folkbildning från de utav oss som ser alla systemmöjligheterna och perspektiven, både de tekniska och andra, liksom att faktiskt förklara att det här är möjligt. Vi kan göra det här, vi kan kombinera klimatfrågan och jobb och tillväxt och få till det här. Men det kräver att vi får ihop saker, vi måste tänka systematiskt och det är komplicerat och det kräver en helt annan sak. Så att dels att vara folkbildande och att förklara det här för folk, för att alla ser inte det. Man följer inte den tekniska utvecklingen, men nu är vi i ett läge där Sverige verkligen kan flytta fram och bli industriellt framgångsrikt utifrån det här. Där det här bygger jobb, hela värdekedjan från malmen i backen och så vidare till stålet och så till lastbilarna och bilarna och så vidare och allt det här. Och elproduktionen som också, så att nationalekonomiskt så har vi ju ett enormt läge här. Railers Play är ett bra exempel då, kan man säga. Bra exempel, absolut. Och den andra kan vara lite mer så här som kund.
det vi planerar här handlar ju om investeringar på mellan 10 och 20 miljarder om året i 15 till 20 år för att genomföra den här omställningen utav LKAB. Ja. Det är jättebelopp. Och det är ju naturligtvis en underbart möjlighet till en affär. Och att också då, men för oss är det också och det är viktigt att det finns en väldigt livlig konkurrens och kompetens kopplat till de här jobben. Att vi behöver ju kompetent arbetskraft och kompetenta medarbetare och kompetenta underleverantörer för hela den här omställningen, för att kunna göra allt det här. Och inte bara vi utan alla runt omkring. Det krävs infrastrukturinvesteringar i både el- och transportsystem. Det krävs hela elproduktionsdelen. Det är ganska omfattande delar. Och där behöver vi kompetensen. Vi behöver er och andra leverantörer som konkurrerar om de här jobben hos oss och andra. Både för att kunna göra det, men också för att se till att de där priserna inte åker upp för mycket. För det är ett problem som vi ser och har sett historiskt när vi gör våra stora infrastruktur, eller liksom våra stora satsningar, så leder det till höjda priser. Åker de upp för mycket, ja, men då får man också ett problem att genomföra projekten. Det får inte bli för dyrt. Så det är väl... Ja. Kom hit. Tackar jag för råd och uppmaningar. Niklas, tack också för att du kom hit. Intressant att höra om era utmaningar och framförallt möjligheter, får jag väl säga, som kommer att rita om den svenska industrikartan för alltid, får jag väl säga. Tack för att du kom till Railers Play, Niklas Johansson. Tack så mycket. Tack för att ni kollade, och håll utkik för fler intervjuer som kommer inom kort.